Man lägger en glossing för att få mera glans eller för att ändra nyanser. Egentligen kan vem som helst lägga en glossing på sitt hår, antingen om man vill prova en ny nyans som man inte haft förut men inte vill få någon utväxt, då den tvättas ut eftersom det blir ingen utväxt på den. Om man vill få en mer lyster överlag på en färg man redan har men bara boosta, eller om man behöver ändra om man tycker att man har blivit för varm, till exempel efter sommaren. Idag till exempel på min modell, då kom hon in med en liten utväxt och ganska varma längder. Då ville vi bara snygga till den färgen och mjuka upp utväxten lite grann så den inte blir lika markant. Då har vi lagt en lite mörkare nyans i botten för att få djup och fejda lite grann på hennes utväxt. Och en ljusare ton på längderna bara för att kyla ner den och få en fräschare nyans.